we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Ja, visst är de vackra pelargonerna. Färgklick i det gröna. Eller ja, just nu så har det blivit lite runt på gräsmattan. Och ja, det var inte riktigt meningen. Men vad gör man när man får ett lass med bra jord? Man får ju lägga ut det fort då när det ändå är torrt. Så att ja, jag dressade gräsmattan. Men alltså, ska vi göra lite snabbt med dressning. Dressning är bra för gräsmattan. Du tillför organiskt material. Du kan jämna till håligheter och ojämnheter och få den ganska jämn och fin. Men det som jag gjorde var så här. Man klipper gräsmattan på ungefär 2 cm höjd, eller gräset. Därefter så gjorde jag en översådd med gräs. Så man lägger ut frön på gräsmattan. Och sen lägger man ut jord. Och ja, det är inte så jävla skoj att se på när man lägger ut jord. Det är ju, man tar en skyffel och man tar en skottkärra och man öser upp jord i skottkärran. 1 och 2 och 1 och 2 och 1 och 2. Och sen kör man gräsmattan, eller kör man skottkärran till gräsmattan. Det viktigaste är ju det att man inte lägger på för mycket. Och 2 cm är ganska lagomt på gräsmattan. Och har du nu klippt gräsmattan på 2 cm, så egentligen att lägga ut jorden jämt, kratta över hela tiden tills du ser grässtråna sticka upp. Och då vet du det att du har 2 cm och inte för mycket och inte för lite. Lägger du på mer än 2 cm och, ja, så kan det vara bra kanske och så därefter uppe på jorden. Och lägga ut frön och mylla ner i jorden. Och jag har gjort i stort sett båda sakerna på gräsmattan. Man kan ju lägga ut 2 cm, vänta och sen 2 cm, men ja, fan. Vi lägger på alltihop och så lägger vi på lite mer frön. Det kommer bli bra det med. Och en annan grej som är bra när man dressar i gräsmattan med lite tyngre då, som 2 cm. Det är ju det att de frön som vitgrön har släppt på gräset, de gror ju av ljus. Och nu har vi ju lagt på jord på gräsmattan, så då har vi egentligen tryckt till de fröna så att förhoppningsvis så kommer inte de gro. Och då tror jag att vi har lite närmare steg mot slutresultatet. Men som sagt, det här var ju inte planerat med dressningen. Det får ni förstå. Det var ju en helt annan video jag skulle göra. Så att vi pratar lite om dressning och sen tar vi det andra. Okej? Och hur har det då blivit här på gräsmattan? Jo, mycket grönt och mycket brunt. Och hur man än gör, man krattar och man tycker att man har fått det jämnt och man tycker det ser jättebra ut. Och så ser man så här, ja, här la jag på igår den här ytan. Då ser man att det är ganska tjockt. Den här ytan la jag på för 4 dagar sedan. Och efter det så har det regnat. Och det kan man ju se att det har liksom gått ner gräset överallt lite grann. Men det kan ju också vara bra nu då att jämna till det ytterligare. Så nästa steg i det här är att man har lagt ut jorden. Man har klippt. Man har lagt på gräs om man nu vill det. Gräsfrön. Man har lagt ut jämnt och fint med jord överallt. Det har sjunkit in lite grann, lite sådär. Hoppsen, hippers. Då får man ta nästa steg. Och det ska vi kolla på här. Och det är ju en sån här.
jätteenkel konstruktion som man kan skratta. Hur enkelt det är. Men en armeringsmatta och en 2 tum 4 typ. Och med det här så ska man då jämna till gräsmattan. Och ja, det är ju egentligen att man bara lägger ut dem på gräset. Man kan ju ha vikt på också, en lastpall eller vad som helst, men risken är att man har för mycket vikt på de här grejerna är att du trycker till gräs eller jorden och gör den helt enkelt, det blir för kompakt. Så att det här är egentligen bara till att skava till topparna. Så att ja, det är ju bara till att gå, och det är ju en promenad. Det är ju gott och fint. Ja, ni fattar ju principen. Skittråkigt att kolla på, men jävligt bra när man gjort det noggrant. Över alla slags riktningar och sådär. Om man har gjort det så är det vänta på regn. Och så kommer det att krypa ner i gräsmattan och bli alldeles fint. Och alla vitgröfröna, de kommer ju ligga under. Men som rubriken lyder så har jag ett erkännande om detta. Och om varför jag har fått vitgrö. Och som jag tror, alltså det, man kan inte säga säkert, men som jag tror som har hänt, som jag har fått vitgrö. Och alltså man måste ju erkänna sina misstag. I det här fallet var det förra året när jag gjorde en ny gräsmatta, så tog jag Roundup alltihop, låter det dö. Men jag kommer faktiskt inte ihåg vad för grässorter jag hade. Det kan vara varit vad som helst i stort sett, jag kommer inte ihåg. Men Roundup, och så fort det hade blivit gult så tog jag gödsklipparen och så skalade jag av alltihop. Men så lät jag gräset vara kvar på hela ytan. Och sen så la jag på jord och så hade en ny gräsmatta. Jättefint. Det var super och kanonbra. Gräset tog sig och det inte överallt, men ja, i alla fall. Och nu i våras så la jag ut en del kväve, alltså gödning, bara för att få fart på det nya gräset. Och så gjorde jag en vertikalskärning, en djup sådan. Och jag kan tro att i samband med det och att det kommit in lite frön utifrån och sen att man har då kört med vertikalskäraren i gräsmattan och fått upp eventuella frön som har varit, och att jag har haft en helt fel vattenspridare som egentligen genererat alldeles för lite vatten, så tror jag nog att det är problemet uppstått så. Ja, självklart, alltså man kan erkänna, ja, skitsamma, nu vet vi varför, som jag tror, men nu måste vi också få reda på hur vi kan bli av med det problemet. Och det är de här stegen som jag pratat om nu som ska fungera. Men vi har fortfarande det sista steget kvar. Och jag vet inte om vi är beredda för att ta det här nu, om vi tar det nästa video. Det är ju lite avancerat. Jag tror nästan vi får köra en egen video med det. Ja, jag tror det. Men som sagt, dressa gräsmattan, skitroligt. Men det är nyttigt. Och som sagt, inte lägga på för mycket. Det finns risk att man kväver gräset om du inte gör en sådd uppe på i så fall. Så nu får vi egentligen bara vänta och se då. Vad tror ni? Sista appliceringen var igår här på den här delen. Och det har ju varit ganska... Det som är bra när man gör såna här jordförbättringar eller dressningar, det är det att om du har lite koll på vart någonstans i gräsmattan som är lite kasse där, att fan, här är lite torrt eller här är lite dåligt med jord. Jag vet att exempelvis här uppe så har jag
alldeles för lite jord, alltså tjockleken. Och då är det alltid bra att lägga på lite mer där. Och sen då har man lite hålor, så kan man ju fylla i dem och lite så jämna till ytorna. Att, även om det ser ut som skräp och hejsan hoppsan just nu, så kommer gräset att ta sig upp genom jorden. Det är dags att klippa igen. Ni vet tidigare kanske vad för redskap man ska ha, eller som jag använder i alla fall. Och det bästa, alltså det är den bästa redskapet någonsin förutom skyffel. Skyffel är bra, men det är den här. Jordkratta, extra långa tänder, ganska så bred, fungerar åt båda håll. Och det som jag brukar göra när jag dressar, det är ju det här, att man tar den platta sidan och så arbetar man in. Arbeta. Kolla nu, kommer gräset fram. Tunna fina lager, snygga slipningar. Man går från ena kanten till andra. Man byter riktning. Hela tiden masserar in det i gräset. Däremot den här sidan, den är bra på sådana här ställen. Här har jag lagt på lite för mycket, alltså nästan 5-6 centimeter. Så då har jag även lagt ut frön på toppen. Och då är det så att man lägger ut jorden i den höjden man vill ha. Man stampar till den lite grann, eller trampar till den, stryker över igen. Man lägger ut frön och sen de här. Egentligen så gör man bara så här. Lätta drag över. I och med att de både är långa och ganska långt emellan här, så myllar du ner gräset på ganska effektivt sätt. Har du en vanlig kratta som är ganska tätt emellan och inte så långa piggar, så är det lätt att du får med dig jättemycket jord, så blir det nästan små högar. Och så strör du egentligen ut allting du har gjort till små högar, lite öar lite varstans. Och det är oftast det som man gör fel. Det är att man puttar omkring gräset alldeles för mycket. Utan egentligen, alltså lite myllning, alltså försiktigt, så att gräset är kvar där du la det, fast under jorden då. Så djup, alltså det är helt svårt att säga. Mylla ner det. Det tar sig. Så att det här är en av de bästa verktygen eller redskapen som jag har i gräsmattan. Och alla andra saker. Så förutom då skyffel. Snabb genomgång, klart att få dressning. Det var det här. Så vi får se nästa gång hur det blir. Så att det var allt för idag. Eller för den här gången. För dressningen. Skitbra, skitroligt. Jättejobbigt att köra. Men det växer fint och bra. Så att ha det bra. Jag ser dig nästa gång. Och jag, som sagt, jag är jätteglad att du kollar. Men nästa video, då jäklar. Hej!